ska vi fylla på med lite fler personer, för tillsammans ska vi nu resonera om vad vi kan göra då med den här kunskapen och vetskapen, både för att utbilda rätt och för att säkerställa att vi har rätt förutsättningar för framtidens arbete med robotarna vid vår sida. Så jag tänker vi gör så här att vi låter det här samtalet med panelisterna nu när de kommer upp löpa på. Och sen så lämnar jag 10 minuter i slutet. För det kan ju vara så att det dyker upp frågor. Men då stannar vi här och så står vi här och så får ni som har frågor komma fram och ställa dem. För jag kan tänka mig att det kanske finns någonting annat ni har tänkt göra idag än att bara hänga med oss. Jag vet inte. Ni får gärna vara hela dagen. Ska vi stänga hela dagen också. Men om ni är någon som har bråttom så gör vi så. Ja, men låt mig då få presentera vår fantastiska panel. Vi har idag med oss Elisabeth Nilfors. Varmt välkommen, en applåd. Ja. Professor och dekanus vid institutionen för pedagogik, didaktik och utbildningsstudier vid Uppsala universitet. Har varit lärare, skolchef, utredare, rektor. Ett helt yrkesliv kan man säga. Ja, men med utbildning i fokus. Svarade igår att jag inte tänker gå i pension när jag blir 65. Nej, och då sa de att då får ni kontakta oss sen. Det är sant. Ja. Och så har vi med oss Johan Hägerström som började som IT-tekniker. Kom, en applåd ska du få såklart. IT-teknikern som bytte karriär blev gymnasielärare och så gick han från gymnasielärare till att bli chefredaktör för tidningen VR, eller organisationen VR Sverige. Och som sån så vill han att vi alla ska förstå potentialen i den nya tekniken och inte minst då hur den kan användas just inom utbildningsområdet. Precis, Anna, du har ju verkligen förstått det här. Ja, det är så skönt, man får en sån start liksom. Vilken tur. Och så har vi med oss Anke Ljung, Head of Talent Acquisition på Ericsson här i Sverige. Välkommen. Rekryteringsansvarig om vi översätter. Fast det engelska ordet är ju trevligt liksom. Ja, det är jättetrevligt. Det är bara det är inte alla som förstår vad man gör. Nej. Så att det är, men om vi översätter det, talangförvärvning. Ja, typ. Låter ju härligt. Jättebra. Talangen behöver vi. Ericsson har mer än 40% av världens data som flödar genom era system. Mer än 110 000 anställda. Talangen kommer ju självklart vara avgörande även för er i framtiden. Jajamän. Vad trevligt att ni är här. Jag tänker mig lite så här att den här frågan vi ska diskutera nu då, hur vi bäst rustar oss för de här kompetenskraven som framtidens både röriga och rörliga arbetsliv ställer på oss. Ska vi börja ändå hos dig Johan, för jag tänker mig att Ericsson har vi hyfsat koll på och skolan tror alla att de är specialister på, eller hur? Så att, men det här med VR känns ju ändå ganska nytt och spännande. Johan, ska ja, vi, vilka är ni och varför har ni startat? VR Sverige startade jag egentligen för 5 år sedan. Egentligen långt innan det var VR var någonting som alla visste vad det var. Det startade jag för att jag tror att VR kommer bli en enormt viktig del av framtiden. Egentligen som är sättet där människor kommunicerar med varandra. Och det är det som vi är som bäst. Det här HI som du sa. Alltså, och där tror jag att ska vi människor ens vara relevanta i framtiden med alla robotar som springer runt och för oss i kön, så måste vi vara bra på det vi är bäst. Att kommunicera och ha våran fantasi tillsammans med varandra, fast på bättre sätt och på mer närmare sätt. Och det ska vara lika lätt att jobba med någon på andra sidan rummet som att det är på någon annan sidan världen. Och man ska känna att man sitter i samma rum var man än är någonstans på planeten. Och det kan vi erge genom redan några år, eller redan idag. Törs jag säga att det kanske var en och annan som höjde på ögonbrynen och tänkte så här, ja, VR, det var ju kul, det var ju årets julklapp och sådär. Det var ju en bra leksak till barnen. Precis, det var ju jättekul att det var årets julklapp, men även fast jag var lite sådär, är det verkligen redo än? Det var det inte, tycker jag. Alltså som teknologi och som potential, självklart, så tror jag att det kommer bli någonting som alla använder inom några år. Men var det redo redan nu att bli årets julklapp? Ja, jag vet inte. Men för oss då som kanske inte är så insatta än som du är, vad är det liksom, vad är potentialen mer än att vara årets julklapp? Det första jag får höra när folk du jobbar med VR, jobbar du med spel och underhållning liksom, för det är det, eller? Ja, så tror jag många precis. Tänker. Inte jag. Och, nu i början så är den delen av kakan ganska stor, för att för det första så är det där som pengarna finns nu i början. Och det är också där som de som gör de här spelen och det är de sitter redan på redskapen, de som redan bygger mobilspel eller datorspel eller vad det är. Så att det är ganska enkelt för dem att komma in och bygga VR-miljöer. Men den delen av kakan kommer minska ganska kraftigt de kommande åren när vi kommer på nya grejer som är affärsnytta eller nyttoappar för mig som privatperson.
För att, tänk dig själv, om jag sätter på mig på väglasögon och så kan jag på en sekund transporteras var som helst på jorden där bara fantasin sätter begränsningar. Tänk dig bara VR så. Så blir det oerhört kraftfullt. Jag kan jobba med någon lika lätt i Indien eller Sydafrika som att jobba med dig som sitter i andra rummet. Och det här du snackar om, att det här giggen, att man jobbar med små gig hela tiden. Det kommer garanterat bli ännu enklare då. Med vem som helst, lika bra som att vi sitter i samma rum. Så hur är kunskapen där ute då om VR? Den är typ här nere någonstans. Speciellt att beställa kompetensen för de som ska, företagen som ska göra det här, är verkligen där nere. Så att det är ganska stort utbildningsinsats som måste göras i Sverige generellt sett. Men jag tror att Sverige som nation verkligen skulle kunna gå i bräschen och i framkant. Vi har alla komponenter i landet för att bli ledande i världen överlag på det här. Och där även Sverige kan bli relevant i framtiden om vi tar tag i stafettpinnen nu. Det görs ju väldigt mycket satsningar ändå. Om vi pratar lite grann om det. Jag tänker Facebook köpte ju Oculus och satsat stora pengar. Bara i år ska de ha siffran rätt nu, 250 miljoner US-dollar. Ja. På bara i år. Precis, liksom, så då man, på den här lilla spelsaken som bara är en leksak och som blir årets julklapp som hamnar i garderoben sen. Nej, utan anledningen till Google är också där. Liksom. Ja. Om de där två brukar leka så brukar jag vet, men alla de stora techbolagen satsar ju miljardbelopp just nu på VR. Och då undrar man, varför gör de det på den här lilla leksaken? Nej, det är någonting annat. Och det som kommer ta VR från just nu miljoner användare till miljarder användare, det är ju social VR, att man tillsammans kan träffa andra riktiga människor, inte robotar, i virtuella miljöer och uppleva nya grejer tillsammans som man inte hade kunnat tidigare. Och jag vet att Facebook i det här fallet, de kommer ju lanseras i sin Facebook-app på telefonen en VR-mode. Så vi sänder ju på Facebook, så de som sitter framför datorn ni som sitter och tittar, där. Så då hade man kunnat suttit här i rummet. Då, liksom. Ja, och redan innan sommaren så kommer de med det här att man kan lägga upp sin vänlista, de här vill jag träffa i VR. Vips, sätter på sig hjälmen så står man där i samma rum. Och det kommer redan innan året slut, eller innan sommaren till och med. Så att du ser hur snabbt det kommer gå. Det är därför Facebook satsade 2 miljarder dollar på Oculus. Men det här genombrottet, då, det säger ju också Facebook, det kommer ju ta tid. De pratar i 10-årshorisont. Ja, alltså, vad krävs för att det här ska bli mer? Och bli precis, det här och anledningen till att det inte blev årets julklapp, det blev ju årets julklapp, men det kanske inte var riktigt redo, är ju att det första, liksom första generationen av hårdvara och dessutom har inga, liksom, det finns inga företag som har gjort några bra nyttoappar än. Det är ungefär där mobiltelefonen var 2004-2003. Alla skulle göra mobilappar men ingen visste någonting. Och så blev det ganska dåligt i början. De här skärmarna på telefonerna var ju ganska kassa. Det var sämre än min laptop. Jag kunde inte kolla på film på det. Det var för långsamt. Men nu, 10 år senare, eller 2013, så nådde man 1 miljard användare på mobiltelefonen. Kanske VR gör samma sak. Zuckerberg är ju helt säker på att VR kommer ta samma sväng som smartphonen gjorde på 10 år ungefär. Och det betyder att alla här kommer att använda VR i dagligt arbete om 7-8 år kanske. Det är inte så långt. Och kunna samarbeta med människor enklare än någonsin, var man är någonstans i världen. Man skulle kunna säga så här, Jonas, utan Ericsson inget VR, eller hur? Absolut. Som en snygg radioövergång. Och jag var faktiskt snygg. Jag var faktiskt på telefonplan häromdagen och pratade på Hyper Island som sitter i era gamla betonghus där. Och då pratade vi just om det här. Ni som har byggt den här järnvägen som vi åker på. The mothership. Det är mycket innovationer där som har lagt grunden för det här digitala samhället som vi pratar om nu. Om vi går till dig då, Anke, en liten stund. Ni lever ju av och för tekniken. Betyder det också att med den positionen att ni måste ligga i framkant vad gäller rekrytering? Absolut, och jag menar, det är precis som du säger, men vi linar oss ju på innovationer. Givetvis så linar vi oss också på de innovationer som redan är gjorda. Men nu sitter vi också, våra utvecklare sitter ju och jobbar med morgondagens lösningar. Så det är klart att när vi rekryterar så måste vi ju ha personer som ska hjälpa oss att hitta morgondagens tekniklösningar. Absolut. När du och jag pratade innan om vad vi skulle lyfta här idag så sa du så här, jag har framtidens rekrytering. När börjar framtiden då? Lite retoriskt till mig. Så när börjar framtiden? Nej, men det är ju lite så där, hur långt ett snöre kan jag tycka. Men när framtiden känns, men det är ju både imorgon
och en mycket, mycket längre horisont. Så någonstans ser vi lite grann att, jag menar, tid och tempo och hastighet, det känns som, tycker jag, lite nyckelord i det här. Du var inne på det tidigare också, att man måste anpassa sig mycket, mycket snabbare och vara mycket, mycket rörligare i både trender och hur man, ja, om man går från julklapp till att faktiskt ha det som ett arbetsverktyg och vad gränsen där går. Det är ju lite olika, även om man har en 10-års horisont så kan det ju vara någonting som man nappar på mycket, mycket snabbare. Och vissa saker, jag vet att Ericsson tog fram en alltså förgången till en, ja, men en tablett, alltså en typ iPad. Det tog man ju fram i början utav, eller slutet av 90-talet, början av 2000-talet. Det var lite tidigt. Men det liksom hade Ericsson redan plockat fram då. Och sen några år senare så blev det en helt annan funktion med det. Mm. Så att, det handlar ju om timing. Mycket. Mm. Vi pratar ju här idag om ett skifte i kompetenser, och du som då har jobbat med rekrytering under många år, kan du se skillnader i hur vi rekryterar idag och vilka kompetenser vi efterfrågar idag för den här framtiden mot vad man kanske har gjort bara några år tillbaka? Ja, det är det. Det där skiftet är ju alltid, det är lite sådär, vart går gränsen? Men det är absolut så att det här med nyfikenhet och kreativitet som vi pratar om, jag menar, det är ju ett måste för oss. Att kunna skapa de här innovativa lösningarna, se på saker lite annorlunda. Är det mer idag än, säg, för 5-10 år tillbaka? Ja, det skulle nog jag faktiskt ändå vilja säga. Men framförallt anpassningsförmåga, att hänga med i transformationen. Det är även de sådana saker som vi tittar mer på idag än vad vi gjorde förut. Sen skulle jag säga att kreativitet har ju alltid varit nyckeln för att hitta på bra innovationer. Men jag tror att hastigheten från det att man börjar klura på någonting till att man är på marknaden är ju mycket, mycket... Alltså den är mycket kortare än vad den har varit tidigare. Mm. Hur jobbar ni då på Ericsson? Om du bara får beskriva det lite mer, kompetensförsörjningsstrategi. För du pratade om framtiden som någonting som är här och nu, eller i alla fall imorgon. Och sen någonting som är mycket längre fram. Har ni då olika strategier för det också? Ja, absolut. Jag menar, man måste ju lägga en långsiktig plan. Vi har ju våra långsiktiga affärsmål givetvis. Vad vi vill vara om både 10 år och ännu längre än så. Mm. Och då är det klart att vi tittar på, jag menar, hur ser den kompetensen ut som vi har idag på befintlig personal och vart ska vi någonstans? Och har vi ett gap däremellan? Och då är det ju självklart, då måste vi avgöra, ska vi rekrytera eller vidareutbilda, och säkerligen är det en medicin utav båda. Så att det handlar ju bara om vad är det som vi ser att vi liksom tar, vilket steg ska vi ta i första hand? Så den bryter man ju ner sen till årsmål och kanske till och med ännu kortare mål beroende på vilken utveckling det är som vi ser att vi behöver. Vad är det ni behöver där om 30 år, tror ni? Om 30 år? Ja, den kristallkulan undrar jag om det är någon som har. Nej, men alltså det som vi kan se, men det vi driver jättemycket med nu i alla fall, det är ju 5G-utvecklingen. Sen håller vi på med massvis med olika typer av innovation, oavsett om det är inom basstation eller om det är inom radio eller antenn eller Internet of Things är någonting som vi pratar väldigt mycket om. Vi kopplar ihop och möjliggör att tekniker kan prata med varandra, där kylskåpet kan börja prata med affären och berätta att nu är det lite mjölk här hemma, jag tror att du ska lägga en order på det, eller att den gör det automatiskt. Det finns ju massvis med en häftig teknik som redan finns här idag, där man väger tågen till exempel. Pendeltågstekniken är ju så att, ja, men då kan man ju kanske få en app och bara se vart någonstans på perrongen ska du stå någonstans för att gå in i tåget. Här är det ledigt, för att man väger redan tågen idag. Det finns sådana saker, och den där kristallkulan för vad som kommer att flyga, om vi säger så. Kanske behöver lite fjärilar. Ja, om 30 år. Fjäril tycker jag var väldigt bra. Det är absolut. Why not? Kan du säga någonting konkret då, liksom, om vilka färdigheter ni söker idag som ni tror kommer fylla alla de här önskningarna och förhoppningarna ni har för framtiden? Ja, det vi har om framtiden är imorgon, så är det att vi behöver rekrytera utvecklare. Och det är både inom software och hardware design. Det är, alltså, sen kan man gå in på ASICs eller FPGA, eller man kan prata om algoritmer. Och vi söker ju många i olika delar. Så att
det är väl det som vi har i det nära perspektivet. Men vi jobbar ju inom så otroligt många olika delar och förser med att datatrafiken fungerar i nätet, så vi kan möjliggöra att vi kan använda, att vi kan sända här, eller att vi kan titta på TV4 Plays sändningar eller alla. Vi har ju så många olika delar, så att vi söker nog många inom olika nischer. Jag förstår. Ni är många. Elisabeth, om vi ska fokusera lite på utbildningen. Man brukar ofta ropa på skolan så fort det är någon samhällsutmaning på gång. Så här, det får skolan lösa. Ja, men det här hade ju inte funnits överhuvudtaget om inte vi hade passerat utbildningssystemet. Så det verkar ju gå rätt bra. Ja, eller hur? Ja. Det ska kodas i skolan. Det ska inte vara sovmånader, fick vi veta den här veckan. Det ska vara mer läxor och kortare sommarlov och fler lärare. Och idéerna är ju väldigt många när det gäller hur vår skola ska se ut. Vad skulle du ändå säga är pedagogikens roll nu när vi står i den här omvandlingen? Alltså jag står och tänker när vi pratar här också, men att jag skrev Wicked Problem, skrev jag. Alltså det vi står inför överhuvudtaget är det vi ingen riktigt vet. Alltså det är svårlösta problem. Jag kan inte översätta wicked, men alltså det är så komplexa problem. Så jag kan vidare lösa det, så skulle jag investera massor i det. Men jag är inte, ja, delvis därför att du kan få människor samman som kanske annars inte skulle möta varandra för att resonera om det där svåra. Och det tycker jag också är pedagogikens uppgift. För jag skulle ändå vilja lägga på bordet det här att jag tycker tekniken är ju våra möjligheter och demokratiunderskottet är vårt hot. Kan ni sy ihop det, så går jag gärna hem. Men alltså, jag är allvarligt. Alltså, demokratins situation idag. Jag gick med Trump i baken ifrån, jag bor i närheten. Och vad som har hänt just där just nu med alternativa fakta etc. etc. Ja, vad kan då pedagogiken göra ifrån tidig förskoleålder till högre utbildning? Jo, det är att jobba med källkritiken. Det är att jobba med att tänka tvärtom. Det är att jobba med de etiska värdena. Det är att jobba med för att kunna vara de här utvecklarna, de här nytänkarna som vågar gå runt hörnet. Och då pratar vill... du mycket fostring. Det pratar man ju också om. Ska skolan fostra eller ska den bilda? Källkritik, fostran, okej. Okay. Vill du ha det så? Källkritik är en kunskap som ja. Man... Kan det vara också? Ja, det är det. Ja. Det är ett forskningsområde. Ja, det är det, såklart. Och då, om man hellre vill säga svenska, matte, historia, vad du vill så. Men alltså, apropå men lång och kort, det finns en diskussion mellan dem om skolan ska liksom lära ut kärnämnen. Vi ska både och fostra. Det står att vi ska både fostra och utbilda. Mm. Det hänger liksom ihop, men vi tror att vi har bra föräldrar idag, så att utbildning är kanske det viktigaste vi ska göra. Men ibland behöver vi också fostra, ja visst. Men det finns en del kärnvärden som jag tror faktiskt kommer då med ålderns rätt, men det kommer att finnas kvar hur mycket vi än får tekniken. Och det som jag skulle önska är ju att alla som utbildar, jag menar, vi har kommit till flip classroom på universitetet, alltså, och vi har faktiskt speldesign och lite VR och så, men alltså om vi skulle kunna hitta en infrastruktur som gör att utbildare kan få vara del av spetsen. Inte genom att lärare själva, lärare ska ansvara för att förbereda och processa och efterarbeta, men att vi kan byta, både karriärväxla och du kommer tillbaka till gymnasiet, alltså, och du också som är lärare och jag också. Att vi kommer tillbaka och gör det vi är bra på tillsammans med lärarna. Då kan vi liksom flytta fram positionerna, för vi kommer aldrig att kunna fortbilda i kapp den kompetensen som utvecklas. Och varför skulle vi? Alltså det tycker jag är ett felaktigt tanke kring. Alltså pedagogiken och läreriet och det professionella kan lägga hela tiden en grund som jag tror vi behöver för den mänskliga kompetensen, hjärna, hjärta och ledarskap liksom. Det behöver vi också för att klara av tekniken. Men vi behöver in mer utav Johan och Anki i tillsammans skolan. Tillsammans med lärarna. Ja. Alltså nu idag så är förskollärare håller ju på med programmering och det står varje dag, det pågår ju. Men det finns andra kompetenser också som lärare skulle ha möjlighet att låna in, köpa in. Alltså, jag kan tänka mig att någon på Ericsson är en gång i månaden på en skola, och det är ni kanske redan. Gärna, ja. Absolut. För både för vidareutbildning av kår, men också för att gå vid sidan om. Vi gör något som vi... I Uppsala som vi kommer på, alltså det finns ju 46 000 studenter på universitetet i Uppsala. Det finns ju 6 lärosäten, så kan ni ju liksom fundera på hur många studenter som går inom olika områden. Vi har parat ihop lärare med de som går på alltså informationsteknik och så, som går i lärarpar. Därför att de här lärarna har sagt att vi skulle behöva komplettera oss med kompetens. Läraren försvinner inte. Och nu har vi ju råd med det när det blir så många som blir friställda. Så kan man ju öka inom vård och omsorg och skola med det mänskliga mötet. Men då kommer den här studenten och går i par ett antal gånger. Det är jätteroligt.
Så det är ett sätt att liksom, jag tror vi skulle behöva hitta nya organisationsformer för att gifta ihop olika verksamheter. Samma sak med robotteknik i vården kan jag tänka mig. Det, man sätter ju inte bara in en robot utan man måste göra någonting tillsammans. Men skolan stark tycker du idag för att möta den här typen av utmaningar och hitta de nya arbetssätten? Skolan själv får tala för sig. Och inte makten där uppe som ska försöka lyfta alla som är där nere. Men väldigt många skolor står väldigt starka och ligger långt i framkanten. Och ibland berättar man inte om det eftersom man vill ha korta höra, svar. För det blir ju så... Jo, men det är jag tänkt på lång och kort sikt. Vad frågar ni om efter skolan? Om kepsen är på eller om bilen är på eller av? Eller hur det gick i sista PISA-mätningen? Men fråga om vad de gör. Alltså ha förväntningar på vad de faktiskt gör. Och undersökningar visar att föräldrar är väldigt nöjda med sin egen skola men förstår att det är illa ställt på andra ställen. Sen är det inte sant. Alltså jag säger nu inte att vi inte ska se till att ha bra mattekunskaper och svenska och alltihop det här som vi behöver. Det är ju grunden för det som vi står och pratar om. Men det räcker inte. Vi mäter bara vissa kunskaper. Vi mäter inte den demokratiska mognaden. Hur konstnärligt. Jag är så glad att du sa konst att man kom fram till det. Vi har ju liksom förpassat alla estetiska ämnen till någonting som ska roa oss istället för att säga att forskningen visar att det ökar kunskap. Till exempel matte. Musik och matte hänger ihop. Idrott ökar resultaten i skolan, men vi ska inte ha mer idrott. Men en del gör ju detta ändå. Man frågar inte så mycket. Jag tänker vi ska fortsätta på det här spåret. Nu har vi hört lite från er. För det finns väl egentligen två huvudfrågor här. Så vilka är färdigheterna som vi behöver för att klara oss i den här framtiden, oavsett om den är i övermorgon eller 30 år fram. Och också vems ansvar på något sätt det är att de här ska att det ska bli verklighet, skola, samhälle, föräldrar och yrkeslivet. Och ni representerar ju lite olika parametrar här. Så jag tänker, vill du börja om Therese med någon reflektion över vad de har sagt här? Vill du kasta in dig i det? Eller ska vi gå rakt på en definition av vad ni tror att kunskap är? Bara en reflektion utifrån. Det är jättespännande att se hur VR-tekniken och tekniken som medel kan liksom få oss att utveckla, hur den kan liksom hjälpa till att utveckla de här färdigheterna. Det skulle jag vilja höra lite mer om. Och sen tänkte jag bara på när du sa talent management och allt så här som är så populärt och man ska identifiera talangen och sådär. Jag hörde nyligen, det finns en forskare, jag tror att det är Torke Klingberg som har, ni kanske känner till dem, och det finns amerikanska forskare som har hittat på ett begrepp som heter grit. Och finnarna skulle säga sisu och vi svenskar skulle säga jävlar och namma, kanske ihärdighet. Och att det beats talent every day. Så det är kanske ingenting vi inte redan visste, men det, på något sätt så blir det sen när vetenskap lägger det då det finns det då på riktigt. Så att det är någonting som företagen nu då i sin talangjakt börjar se som det absolut viktigaste, den här ihärdigheten för att nå framgång. Och hur mäter man ihärdighet istället för att fråga, är du ihärdig? Ja, ja men det funkar ju inte så. Det skulle jag vilja höra hur ni tänker kring grit. Förlåt, nu tog jag. Det är okej. Det är som hjälper det här. Alltså man får ställa frågor eller ge svar. Det är liksom. Ja, precis. Jag kan ju också känna så här, måste man mäta allting? Däremot så är det ju väldigt viktigt att man, när det är så att man är mitt i en transformation eller en förändringsresa eller vad du än kallar det, att du får din massa nya intryck, att du vågar prova. Och sen om det är jävla namn eller sis eller vad det nu är för någonting, att man inte, nej det gick inte. Och sen så slutar man. Frågan är ju svår, tänker jag, liksom en anställningsintervju. Ja, men man måste kunna identifiera de här färdigheterna. Är du kreativ? Jag tror nog så skicklig intervjuare så kan du absolut kunna få grepp på hur du agerar i vissa situationer och ställa olika frågor för att få reda på hur man faktiskt möter både motgångar och hur man hanterar det. Så det tror jag nog att man kan få med sig. Där handlar det ju om ledarskap också. Att hur låter vi våra ledare verkligen vara ledare och coacher för vår personal? Att säkerställa att det där gick inte himla bra. Ja, men okej. Vilken väg tar vi nu då? Och så tar man en annan väg. Så att jag tror inte man behöver mäta allt. För man kan vara framgångsrik ändå. Man kan ha det ändå. Det där påminner mig, grit påminner jättemycket om det som VR-utvecklare just nu sysslar med. Det handlar om att snacka om att man ska iterera ofta och fejla fort. Att det är då man lär sig. Ja, men det kan inte vara tydligare än så. Testa. Gör fel. Till slut hittar du vad som passar dig och de omkring dig och ditt företag eller dina elever eller vad det nu kan vara. Så testa mycket, gör fel fort.
Och så lär du till slut vad som är rätt. Om vi överför det till skolans värld där vi tycker om att mäta. Ja, men jag tänker också på att våga göra fel. Och det är ju så att vi har ju haft en period av 25 år där fler och fler har blivit rädda för att göra fel. Därför att det är så många som mäter och kollar och säger vad som är rätt, fast man inte kan veta det. Men det här med, men jag tror också att man kan intervjua med, kring de här frågorna som Torkel ser på i hjärnan, för det är ju det, hans hjärnforskning. Ja. Men, och det är KASAM skulle jag vilja skicka med. Alltså den här känslan av sammanhang, vilket man märker när barn eller unga eller vi själva är motiverade. Och vi ser ett sammanhang i vad vi gör. Då blir det liksom, ja, då kan jag jobba mer och då vågar jag också göra fel, för jag är i något sammanhang. Alltså KASAM är ett väldigt bra begrepp att ha med sig, och det kan man också intervjua kring, för om inte intervjupersonen får ihop det så kan man liksom börja ana att det är något. Men motivationen och sammanhanget som gör att jag kan hantera det. Hur står det till med motivationen då? För du, ja, det är som du har sagt att det är en av de stora utmaningarna vi har i skolan. Absolut, och det är då som det är en lång skoltid från förskola till om vi nöjer oss med gymnasiet. Och då tänker jag på de här frågorna också, att i förskolan så är man på, alltså där händer väldigt mycket, och kan man bli ännu bättre på att sätta ord och begrepp och termer och begrepp på de här sakerna så kommer det gå bättre. Men det finns en period när det gäller de alltså teknikfrågor, och det är 10-12 års åldern som vi tycks glömma bort. Och där finns det också forskning på att där framförallt tappar vi flickorna som inte ser meningen. De får inte sitt KASAM på tekniken. Och nu hörde jag igen, och det är därför jag sa hur gammal jag är, för jag har varit med om det förut, att man ska ha en sommarkurs i årskurs 8. För de som ska komma i kapp, glöm det. Alltså det är för sent, det tycker ungdomarna också. Så att om man menar allvar så måste man ta den här långsiktigheten på utbildning och våga fortsätta på förskolan genom grundskolan till gymnasiet. Och inte göra de här duttarna liksom som... Mycket pengar men utan effekt, för det är den här långsiktigt. Och då är det KASAM under den resan som är viktig. Och då kan det bli lite roligare med VR också. Ja, får jag fortsätta bara? Ja. Så pratar jag ofta om VR som empatimaskinen. Och det är ganska tydligt ord. Det får du nog förklara. Ja, precis. Om man tänker sig man tittar på en skärm och tittar på en film eller läser en bok, ja, så kan vi förflyttas dit i våra tankar och hjärna, så tänker vi på det. Men... när vi använder VR så är det också att vi känner att vi är på en ny plats. Och det är väldigt starkt för motivationen. Att vips så står jag på en pyramid i Egypten. Eller precis. Åker på en bergdalbana i blodomloppet. Eller på Mars eller vad det nu kan vara. Och den känslan att kunna stå där på en plats jag inte hade kunnat göra förut. Tillsammans med min klass eller min lärare som leder det pedagogiska. Det gör att vi dels får ett gemensam upplevelse som vi sen kan prata om. Vi kanske till och med står i ett flyktingläger i Syrien och ser en liten flicka gråta. Och vi känner att vi är där, och det känns verkligen att hon mår dåligt. Jag bryr mig. Det tar oss förbi de här bullshit-filterna som vi har, vi människor, som vi inte orkar med. Så att man kan redan nu visa att VR når igenom våra filter mycket, mycket starkare än att läsa en bok eller folder eller tidning eller se en film på TV. Är det en lösning på motivations... Ja, men också att göra, apropå källkritik då, men alltså att göra källkritik på detta. Man börjar med Bamse, läste häromdagen, men sen kan man ju fortsätta med att göra källkritik på en sån film. Vad är det vi har faktiskt sett? Vem har gjort den här? Vilket företag var det som gjorde det? Vad är det vi ser egentligen? Alltså, eller vad var det du såg? Vad såg jag? Vi kanske såg olika grejer. Så att det är liksom det här med att om man vill ha nya innovationer, så tror jag också att se runt hörnet, våga ifrågasätta saker och inte vara följsam, liksom, ja, men inte så följsam, utan man ser att nej, men man skulle ju faktiskt gå det hållet. Alla går ditåt. Det är nog kanske där det är något. Och det är den här frimodigheten som om vi får möjlighet så utvecklar vi den. Men du pratar om VR i skolan, och det låter ju helt fantastiskt när du beskriver, men jag tänker, vi har ju inte lyckats digitalisera skolan än, och det har vi hållit på med ett tag. Jag vet, och jag har ju själv jobbat som lärare i många år. Jag vet att som lärare har man inte så mycket tid för det där. Det måste bara funka, annars gör man någonting annat. Liksom. Och det är ju det här, vi pratar, skolan säger vi i singular. Det är 15 000 arbetsplatser i hela vårt land. Nu är jag där som du har pratat om innan. Säg ingenting om den geografiska olikheten, sa du. Nu har jag gjort det. Men alltså, om vi vill det här på riktigt, och det är 15 000 arbetsplatser, då måste vi tänka på en annan typ av infrastrukturorganisation också på lärarområdet. Vi pratar om skolan som om det ska vara en lärare, en klass som har övergivit ämne. Men här står vi och pratar om att nej, men hallå, det här är tvärvetenskap. Det här handlar om att jobba tillsammans med närsamhället. Det här handlar om att få in den bästa expertisen på bästa sätt. Lärare är professionella på att planera och genomföra och följa upp det och se att det finns ett sammanhang. Men sen måste vi, de, får möjlighet att ta det senaste. Hur skulle man kunna ta in VR, 15 000 arbetsplatser, jag vet inte hur många hundratusen människor det är. Alltså, det måste stämma med realiteten på ett sätt. Får jag bara säga en grej innan du... jag kan inte låta bli. Du får säga stopp. Jag måste bara säga att en bra lärare ska kunna nå 30 000 elever, ska inte bara kunna nå 30. Nej.
Och det kan man göra på sikt. Nej, men jag tror att jag håller helt med, och någonstans är det också det att modet att våga gå och testa andra vägar, det är extremt viktigt. Men jag tror också att man bygger in, som du är inne på, teknik kommer liksom väldigt tidigt, och då blir det helt naturligt, och då kan man se vad tekniken kan möjliggöra. Då blir det inte så väldigt fixerat med vad är teknik, utan det är ju så, det är ju överallt idag. Och dina barn och mina barnbarn har ju levt med tekniken sedan de föddes. Och hur tar vi vara på det i utbildningssammanhang? Då ska vi inte säga ta bort det, för nu har det kommit till utbildning. Nu gör inte alla lärare det, men det är det som den offentliga debatten. Ta ut verktyget. Och även på universitetet så ifrågasätter byggnadsdirektören om vi verkligen ska ha salskrivningar. Vem sitter ensam i 30 minuter och försöker lösa livets problem? Så att det är rätt, alltså det är ju någonting om hur vi också ser på vad det är vi... I sådana här tider så blir det ofta polariseringsfrågor. Du var inne på det. Vi kanske ställer liksom slöjd mot koda. Då ska vi byta ut dem, för det ena är gammalt och det andra är nytt. Landsbygd mot stad. En gammal industri mot den nya. Har vi plats för båda? Och kan vi stoppa in ännu mer kodad, och fast nu var det dagens kunskap i skolan, för att Anki ska få dem hon behöver, och liksom, och vad händer då med slöjden och gympan? Och självklart, Anna, alltså jag är ju, förutom att jag är musiklärare, så är jag kodare. Jag bara så att, framtidssäkrat kunskap. Nej, ja, så jag menar bara att båda delarna är viktiga, för att när man håller på med musik eller slöjd eller teknik eller så, frigör man mycket av hjärnan som gör att man orkar med och läsa matte eller svenska eller historia eller vad det är. Så det här, de här mjukare ämnena eller det kreativa gör att man orkar med och liksom har kraft för andra. Ska vi kalla det för mjuka ämnen fortfarande? Ja. Eller ska vi... Nej, jag menar bara att jag skilja, men det är, om jag tydliggör det så att jag tror det är lika viktigt för att vi ska kolla orka med. Kollar ni musikkunskapen när ni anställer? Nej, det är väl inte standardfrågan, men faktum är ju det att precis som du är inne på, ja, men självklart så gör det att det möjliggör ju. Du, någonstans så måste du få andra intryck. Så att, men nej, jag tror inte att det är vår standardfråga. Alltså, det är inte så dumt, för som körsångare så kan man säga att det du frågar om då är social förmåga, ledarskap, uthållighet och att ha tränare på Klingberg. Men det andra med, nej, jag tycker inte de är mjuka, de här ämnena. Och det som Torkel Klingberg bland annat, som jag har umgås mycket med, vi bryr oss inte om vad hjärnforskarna säger, men för de säger bland annat att de, som vi har kallat det då, praktiskt estetiska ämnena gynnar lärandet. Det, alltså musiken gynnar matematiken och vice versa. Konsten gör det. Idrotten gynnar lärandet uttaget. Det är nog få saker när man har kunnat så det är lite visa. Märkligt att då vill man inte lyssna. Men en timme mer matte fick vi över hela landet, men inte en timme mer idrott. Så att någonstans är det, alltså släpp taget, ge oss, ja. Vi har de här ramarna, tack ska du ha. Så, men sen är det frågan om du är i Kramfors eller Stockholms ytterstad och tar hand om de ungdomarna och ser dem i ögonen, även om du bara är 30 just för tillfället, att vi tittar på de andra 30 000. Nej, men alltså, vad är det de behöver för att kunna vara med i det här samtalet? Det är skillnaden, att inte ha generella lösningar på lokala problem i de här frågorna, utan våga se de lokala. Jag tänkte på det, för du sa till mig att om man tittar på vart chefer och så för de här stora företagen som Google och Facebook och allt, vart de sätter sina barn i skolan, så väljer de undantagslöst skolor med fokus på design, kreativitet och så där nyfikenheten stimuleras. Är det liksom ett tecken i tiden? Är det vi ska följa? Nej, men jag tror det är precis som panelen har understrukit. Det är liksom dags att man måste lyssna på hjärnforskarna och se att det här samspelar. Det är det som ger oss och rustar oss på bästa möjliga sätt för framtiden. Och att tekniken fortfarande bara är ett medel. Det är liksom så att inte det blir målet, vilket jag upplever ibland att debatten ibland springer iväg. Så. Men jag reflekterar väl, jag blev glad när du nämnde Antonovski och Kasa. För det är väl det jag ser som den samhällsaktör som jag är en del av, som TCO med flera. Att just prata om framtidens arbetsliv och hur vi framtidssäkrar oss så att vi skapar ett sammanhang och en förståelse och logik över den utveckling vi befinner oss i. För hänger inte alla med och förstår vart vi ska och begriper berättelsen, ja, då vi har ju ganska i närtid ganska tråkiga exempel på hur det blir då. Så att det är väl det som jag kan både
ta på mig som deluppgift som en representant för samhällsaktör, men också skicka upp som du då, jag vet vem det nu är, att kanske lyfta där att det är det samtalet som behöver mycket mer vara närvarande dagligdags. Och då tror jag ska vi göra på Antares precis gjorde, för ni är ju som sagt lite olika representanter här, om vi för vår tid börjar alldeles strax ta slut, så vi bara ska svara på vem är det som ska leva upp till allt det här som vi har pratat nu. Vi ska KASAM och vi ska ha VR i skolan och vi ska se till att Ericsson har bra anställda där framöver och att fjärilarna får plats på arbetsmarknaden. Vem, om ni tänker utifrån ett eget perspektiv, vad kan ni göra, vad kan er, de som ni representerar göra? Ska vi börja hos dig, Elisabeth? Ja, alltså jag skulle vilja svara vi, och så tänker jag Malmö när jag just nu står och pratar om. Alltså de har ett wicked problem. De har ett problem där inte en kan bli ansvarig för att lösa Malmös situation. Där är alldeles för många som går ut utan slutbetyg i gymnasiet. Då får, alltså, sammanhanget till arbetsmarknaden. Det är ett ganska bra exempel på vad vi kan göra. Men som universitet så gör vi och kan göra mycket. Men tillsammans med andra. Alltså, jag tror inte på en enskild lösning. Jag tror att tillsammans. Identifiera problemet, hitta en design, göra en infrastruktur, jobba. Mm. Johan, om du får vara representant liksom för teknik och... Nej, men det handlar om att vara relevant i framtiden. Det är det handlar om. Vare sig det är arbetsgivare eller arbetstagare eller företag eller vad det nu kan vara. Eller vi som nation. Hur ska vi vara relevant för framtidens marknader och sådär? Och jag tror det handlar om att vara flexibel. Därför vi måste jobba med så många hela tiden och testa olika förmågor. Då blir vi flexibla. När det gäller VR så tror jag att Sverige som nation kan ta en ledande roll. Vi har liksom forskningen. Vi har teknologin, vi har infrastrukturen. Vi har allt som behövs för att verkligen leda resten av världen. Och det får enormt många demokratiserande funktioner i resten av världen. Där man kan nå de absolut svagaste som jag tror att leder till en tryggare, bättre värld. Liksom, någonstans, om man lär sig kommunicera bättre. Och där Sverige verkligen kan sätta sig på kartan ännu mer vad vi redan är. Via ny teknik och där vi är en grej av det. Så jag är ganska hoppfull. Men att Sverige verkligen har en möjlighet nu att ta tag i stafettpinn och köra. Liksom, för att, det är inte alla som kan göra det, men vi är en att få. Nej, men vi vill ju jättegärna, och där försöker vi redan tidigt att vara med att påverka att faktiskt... Ni börjar in förskole... Ja, vi försöker redan där. Nej, men alltså, vi stödjer ju verkligen det där att få in tekniken och den delen redan tidig ålder, men inte heller släppa. Jag menar, vi har till exempel, vi pratade om tjejerna där, 10-12-åringar. Vi har ju speciella dagar där vi försöker bjuda in bara flickor för att liksom få testa på, kolla vad kan tekniken göra och hur roligt det är. Men sen tror jag också så där att jag är kanske lite otåligt lagd som person, men jag känner också så här, men identifiera problemen, vi ser ju vad det är, gå tillsammans och så hjälps vi åt och så se till att lösa det. Det känns som att det är väldigt mycket diskussion och ingen action. Det kan jag bli lite trött på. Så att jag tror att med gemensamma krafter så är det klart att vi har ju alla möjligheter. Och så mycket tid vi får också när robotarna gör allting åt oss. Oceaner och så, typ. Ja, så då kan vi ju träffas hela tiden och bara prata om de här och göra de här sakerna. Vi har lite presenter till panelen, eller hur Per? För de har varit helt fantastiska och delat med sig så frikostigt av sina kunskaper. Så vi säger varmt tack. En applåd. Stort tack. Poängen, jag heter Per Lagerström, jobbar på Futurion. Poängen med våra frukostseminarier är ju inte att sätta en punkt för diskussion, utan snarare starta den. Och det har ni verkligen bidragit med på ett jättebra sätt. Du har sönder presenterna. Det är ett nytt grepp. Rage against the machine. Ja. De får varsin robot i en, de får välja färger. Som ett tack från oss på Futurion. Som sagt, framtidens färdigheter är ett av de teman vi kommer fortsätta jobba med. Tack alla andra för att ni kom. Nästa frukostseminarium här på Urban Deli från vår sida är den 31 mars. Då är rubriken Så knäckte vi koden. Då bjuder vi hit ett gäng studenter från Lund som på 48 timmar i december programmerade fram sina bästa idéer på hur vi löser talangjakten och matchningen på arbetsmarknaden. Vi kommer då också prata en del om hur man i olika typer av organisationer kan använda metoden hackathon. Så det är ni hjärtligt välkomna till.
Tack Anna också för ett väl modererat samtal. Tusen, tusen tack. Vad trevligt att få vara med i den här morgonen. Jag ska bara lämna er med ett av mina favoritcitat innan ni ska få ställa era frågor till panelen eller rusa vidare. Om man vägrar sig bakåt och inte vågar se framåt, då måste man se upp. Visst är det bra? Ja, tack för idag! Ha det bra där ute på alla hjärtans dag!